God förmiddag, god förmiddag till en solig dag i Uppland. Och det börjar bli sommarvärme redan så här tidigt på morgonen. Och jag hoppas att du har det bra. Fantastiskt. Eller så bra som bara du kan ha. Ja, majs gillar ju de här små fjäderfäna som vi har här. Hönsen, tre hönor och en tupp och en lille man, eller lillan. Ja, det är ju plast. Som vanligt så är det plast. Eller så finns det majs i can. Aluminiumburkar, konservburkar, inte så bra. Frys där okej, för då är det näring. Och titta, här kommer brorsan. Ja, de har tröttnat lite på majs. Ni har så mycket insekter att käka här. Va? Jag tänkte att det här blir så lite mini walk and talk. Eller spankuleringstalk. Hej, gorsan. Hej. Det är gott med majs, gubben. Ja, vilken härlig. Oj, jag är lite mer rädd. Min bror Agda, han var lite mer kaxig och tuff. Ja, ska vi se om vi kan se lille man där borta då. Så gå till lille man. Men först så ser vi ju, här har vi Rut. Och husbonden har gjort jättefint tak. Både lite, ja, det är skydd för regn och sånt där. Tyvärr så har de här jättevackra körsbärsträden eller buskarna blommat färdigt. Men nu kommer det gröna i björkarna istället. Titta, åh så fint. Och så har vi då, hej Rut! Hej, du vill också ha majs. Ja, här. Lite majs. Varsågod. Ja. Hej, brorsan. Hej allihopa. Hej på dig. Och hej på dig. Och hej på er. Och hej på er alla där ute. Eller inne. Kanske vid tv-soffan. Eller i solen med en kopp kaffe. Och vi har lilla... Och lille man. Lille man. Ja, det är här, lille. Hej, Vera. Ja, men du kan gå ut. Vi har gjort en egen liten hage. Och lillen börjar få de här vita blommehönsfläckarna. Precis så här som Vera har. Det kan hända att det är Veras lille man eller lillen. Hej. Hallå. Hej. Åh, min lilla... Pälskling tänkte jag säga, men det här är en fjäderfä älskling. Hej lilla fjäderfät. Du är så gullig och du flyger. Hej, lilla majs. Lilla majs. Ja, Vera, Agda och Olga. Agda gick bort på grund av troligtvis ett ormbett. Och Olga blev tagen av en rovfågel. Men här bodde ju de i början. När de var små. De tre. Och nu är det bara Vera kvar. Och vi har fått en liten. Efter Agda. Som gick bort. Mycket tårar. Mycket sorg. Naturens gång. Men lille man och Vera har en egen liten hage här. En hage. Det är liksom som en typ nät här. Provisoriska grejer. Tills de kan vara i den stora hönshagen som är nybyggd för att de ska få lite mer att springa på. Det var någon som sa att det är ont om insekter. Alltså jag hoppas ni kan höra surret. Hej och limen. Här. Det är dån.